Tjena! Hej! Hur, du, 2-1 mot Öster, hur känns det? Jävligt skönt, det låter ut. Ja, men grymt skönt att avsluta säsongen, även om det var nästan betydelselöst. Men att vinna och liksom ändå göra en bra match, det känns ju såklart jättebra. Mm. En sjunde plats i slut, det är den bästa, eller på 19 år är det bästa placeringen senast. Hur känns det då? Med tanke på vart vi låg i somras och med tanke på hur säsongen har sett ut, för vår del har vi inte varit supernöjda. Att vi lyckas landa en sjunde plats är ändå... Ja, det är starkt. Det är starkt med tanke på vart vi låg, men vi vill som sagt lite mer, eller mycket mer. Så man får ta med sig hösten helt enkelt. Ja, och jag tänkte så här, efter Degerfors-matchen här på hemmaplan, vi ändå visar liksom att vi är ett bra lag, så tänkte jag att får vi bara igång det lite mer så kommer vi vara topplag liksom. Men sen har det ju inte alls gått som vi har tänkt oss liksom under mitten av serien. Och som tur var så har vi ju den moralen liksom och rycker upp oss och liksom alla öppar ju på några snäpp och då är vi ett lag att räkna med. Du gör ju 2 assist idag. Ja, blev det en assist där på det andra? Ja, vi ser att det var det, men det kändes. Men bra insats ändå liksom. Ja, det tycker jag, men jag är mycket ute efter spelet och sådär. Poäng, det är klart att det är bra att göra, men jag vill att vi ska ha bra spel. Jag tycker idag när Sean kommer in till höger och Pedro får vara till vänster, alltså jag tycker vi får en annan dimension i spelet. Vi behöver det där att mittbackarna vågar ta fram bollen och våga sätta in den, för om vi inte har den U23-back då förlorar vi för mycket på det. Ja, sen så helt ärligt, han är ju höstspelare. Jag menar, finns det någon spelare som är bättre än honom på hösten? Jag tror inte det. Så att han är ödmjuk, men vi ser ju hur han har loggat in på hösten. Du, vad ska vi göra bättre till nästa år då? Nu har vi har en grund som inte vi har haft på länge. Vi kommer ha en kontinuitet som inte vi heller har haft på länge. Så att jag tror att vi bygger på det. Och sen är det en massa olika delar. Man får låta oss bara njuta av dagen idag. Och sen så får man vila lite, för det har varit en lång säsong. Och sen bara gnugga på med de delarna som inte vi har gjort tillräckligt bra. Och sen finns det en hashtag, det är ju sign up Rudell. Hashtag sign up Rudell. Och där hoppas jag att ni gör det ni kan och att liksom klubben gör det de kan. Så Viktor, han ska vara kvar här liksom. Det måste han vara liksom. Så fin människa och bra spelare liksom. Det behövs i det här laget och då tror jag vi kan bli kvar där. Men annat, det är ju lite silly season här och folk kommer komma in och folk kommer lämna. Hur känns det att bli av med gamla lagkamrater som riskerar att försvinna så här? Tänker ni mycket på det eller? Alltså, det är ju inte så många som har blivit, alltså att det är klart än liksom. Det är väl bara Jesper som har kommit ut hit. Sen vad ryktena går så, ja, det kommer ju vara fler än att de vill föryngra laget. Så. Och liksom för mig som har varit här länge och du har också varit här ganska eller 2 år ändå. Liksom, man bygger ju relationer liksom och vissa är man väldigt nära som man är osäker på om de kommer att stanna nu. Så det är klart det kommer bli speciellt, men det är också fotboll, alltså det är den branschen. Så att man har varit kvar på samma ställe jag i 10 år, det är ju liksom, det hör ju inte till vanligheterna liksom. Det är ju klart att Jesper lämnar. Vad har ni att säga om honom som fotbollsspelare och människa? Ajax. Det räcker så. Ja. Han har lärt mig i alla fall mycket, fantastiskt lagkamrat liksom. Alltså Jesper är ju, han är ju ren talang också. Alltså han är ju typ, för mig är han så här evigt talangmaterial liksom. Han är liksom bra på allt som har med bollen att göra. Och sen har han ju varit väldigt bra när han har spelat, tycker jag med. Sen har ju klubben valt en väg att gå och då är det liksom, då är det som det är. Men han är ju en fantastisk spelare. En sista fråga så här. Vi har haft ganska mycket supportar på plats här på stegarna. Och hur stor betydelse har haft era prestationer här på Solid? För ni gör ju en bättre hemmasäsong i år än förra året. Har det stor betydelse eller trots att det är bara en 20-30 personer? Kanske? Det låter mer än så. Då. Det är klart det har en betydelse. Men annars så blir det träningsmatchaktigt. Oavsett om man säger att det inte är det, så är det så. Så det betyder allt att de står där vecka ut, vecka in. Vi får energi, så är det bara. Och Sean, han är ju van att spela i Sollentuna liksom. Det är ju inte en människa på matchen liksom. Men som jag, alltså jag blir bättre när det är publik, alltså som när det bara var 300 här, det blir en liksom, det blir en annan grej. Och sen har de stått där och ropat hela säsongen, det är liksom all heder att man pallar det, stå på stegen där, så att, all heder till dem. Ja, då ses vi 2021. Det gör vi. Okej, hej.